Stommar iväg. SMB 2 Rejälstar har börjat. 14 Queen Mac, 13 Mahalia lite sämre ut invändigt. Ett mål och Sacke, 2 Crocodile Rock, 7 Up Up and Away kommer bra iväg. Det är också 6 Odd Type, 9 Kubakabana långt utifrån, 12 Rigel Torkdal som invändigt om sig, 10 Credit Card. När 2 Crocodile Rock svarar upp 7 Up Up and Away, 9 Copacabana är på tredje, har utvändigt om sig, 12 Rigel Torkdal som i ryggen har nummer 10 Credit Card. Vi är i mitten av svängen, sen följer då nummer 6 Odd Type ihop med 8 Raccini. Längre bak 5 House Doctor och 14 Queen Mac, 1 Moloch Sack. Näst sist är 4 Tussilago och Farfara avslutar in på upploppet, 13 Mahalia. Vi är inne för upplopp och de kommer ut som en solfjäder, en kavallerichock. 7 Up Up and Away går bra, 9 Copacabana går bra. Nummer 2 Crocodile Rock kan inte, invändigt finns 5 House Doctor. 10 Credit Card kommer ihop med 11 Thunderboy, 14 Queen Mac i mitten av fältet. Men det är stenhårt där framme, 9 Copacabana, 7 Up Up and Away, 11 Thunderboy längst ut. Och mellan hästar 3 Smooth Operator. Målfoto preliminärt 11 Thunderboy, men målfoto.